Vill man göra något för klimatet, då bör man satsa på stabil basproduktion av elektricitet med vatten och kärnkraft, dygnet runt, året runt. Sedan kan man använda vindkraften som toppproduktion när det blåser, till exempel för att göra grön vätgas. Producera mer el än vi behöver och exportera till grannländer vars elproduktion annars sker med fossila bränslen. Och hjälp fattiga länder att elektrifiera på ett smart sätt. Vad man inte ska göra är att försätta ett av världens redan grönaste länder i klimatlockdown. För att vi ska ha råd att utveckla miljövänlig energiteknik krävs tillväxt. Inte oförutsedda och oönskade konsekvenser av ogenomtänkta beslut, som till exempel elkrisen. Men det handlar kanske inte om klimatet. Istället har klimatfrågan kapats av vänsterfolk som vill ödelägga vårt ekonomiska system och av människofientliga ekoutopister. Aktivister som vill omforma vårt samhälle radikalt, men som knappast kommer att få demokratiskt mandat för sina idéer. Vänstern har ingen aning om vad den ska göra efter revolutionen. Hur tänker man avskaffa kapitalismen? Och hur ska det fungera sedan? Miljöpartisterna, de har ingen rimlig plan för hur vår levnadsstandard ska kunna sänkas på det sätt som partiet vill. Och de vet att de aldrig kommer att få folkets stöd för sin radikala utopi. För vänstern är klimatet ett utmärkt verktyg för att kasta grus i marknadsekonomins maskineri. Och för gröningarna är ett klimatnödläge instrumentet för att påtvinga alla andra sin utopi. Men det handlar inte bara om politiska utopier. Det har uppstått en hel bransch vars funktionärers amorteringar är beroende av att klimatalarmismen upprätthålls. Vill du ha forskningsanslag? Då är det säkrast att få in klimatet i ansökan. Vill du ha tillgång till media? Snacka klimat. Vill du vara inne i värmen? Ifrågasätt inte. På så sätt blir klimatfrågan ett självspelande piano, driven av panik, alarmism och masshysteri. Men om vi verkligen bryr oss om klimatet och vårt välstånd, då är det hög tid att handla rationellt istället.